på bollen där. Och börjar väl inte så bra. Tappar bollen direkt. Till Slavet. Lyckat skott av Pevic. Lyckat skott från Tunceri. Kerem Tunceri. Det är enkla poäng för Galatasaray. Då tar Jonte Karlsson naturligtvis en timeout. Och så nya enkla poäng för Galatasaray. 3-16. Men det återstår knappt 7 minuter. Ja, spänsten har han, Joey Johnson, men det är sämre med skottprocenten. Han vill till en ordentlig skärpning från Södertäljes sida. Att inte den här matchen ska förlora. Två snabba poäng och nu försöker naturligtvis turkarna hålla bollen så länge som det går. Och avsluta så sent som möjligt. Nej, jag är just och så får inte Banks i returen. Turkarna har beställt. Tunceri, mycket snyggt egen hand. Det här var väldigt bra. Kerem Tunceri. Galatasarays guard. Möjligen hämmas han av sin fotskada. Mycket fritt. Aggressivare försvarsspel nu tycker jag från Södertäljes sida. Det är möjligt att till lite i alla fall de senaste minuterna. Men den där Tunceri. Gör två enkla poäng. Tunceri. Två poäng. Linjen skjuta straffkast. 1,2 sekunder kvar. Han sänker båda att vår reporter Åsa Edlund har hittat någon att intervjua nere på arenan. Varsågod Åsa.